Och det här är Ekebyhuset. Ja. Vi hade en lägenhet på baksidan här högst upp. Ett rum och kök var det. Och det var inte flyttade efter din första? Ja, just det. Det var väldigt lite. Ja, ja. Och nu åker vi över bron. Ja, och det menar jag att här börjar min värld. Här. Ja, det är här jag, härifrån upp till prästgården som jag skriver allt jag skriver om egentligen. Ja, jag tror att jag skulle kunna klara av en Julius historia bara på de här 500 metrarna som det är upp till prästgården. Det är så egendomligt den här laddningen jag känner fortfarande. Eftersom det är det enda stället som jag upplever skuggor och ljus, ensamheter i portuppgångar, lekar, alltihop detta. Så, så fort jag hittar på en episod härifrån så tänds språket. Och jag förstår inte riktigt vad detta handlar om. Men det upprepar sig gång på gång alltså. Här är prästgården. Ja, det är det. Prästgården, kyrkan och arrendegården. Du var 12 år när du flyttade härifrån. Mm, det var. Eller tvingades flytta härifrån. Ja, ja. Det var ju tjänstebostad och då skulle vi ut. Men det måste ha varit som utdrivande ur paradiset. Ja, det har jag ju skrivit att det var. För det var så väldigt påtagligt att alla vänner, alla bekanta som hade funnits här i huset, pappa prästgården då, som etablerade ett sorts kulturellt centrum, de försvann ju. Fick inte plats i den där ettrummaren som vi flyttade till sen och bodde i 4 år. Gick du tillbaka upp hit sen? Eller blev det också att Jag smög ju runt här, va, kyrkogården och sådär. Men det var ju en väldigt skamkänsla, tror jag. Va? Man var utdriven och hörde inte hit längre. Men den 27 september slog jag till, för jag höll på att spy av och inte kunna tänka på någon annan än henne. Så jag kastade över telefon och sa hennes nummer. Det var hon som svarade och jag hade lärt mig utan till vad jag skulle säga. Hej, det är Göran. Vill du följa med på Lullaby och Broadway med Doris Day ikväll? Jag ska bort, så och så Hansson. Jaha, så jag slängde på luren. För det var väl det jag visste. Men jag hade i alla fall försökt. Åsa Hansson och jag, det hade allt varit att ta i det. Jag ska aldrig tro att den är någon. Hon som haft sällskap med Bergman på Kvarngatan. Hon som kunde dansa både åt höger och vänster som ingenting. Hon, den snyggaste jäntan i hela Köpingen. Ja, det är klart det fanns andra också. Men de var ju så långa och inget att tänka på för en sån millimeter som jag. Så jag fick gå på Lullaby och Broadway själv. Tänkte att nu går hon dit med någon annan. För hon var på bio lika ofta som jag. Men då var hon inte där. Jag gick runt Sagabiografen också, för dum i huvudet är jag inte. Om hon hade bestämt att gå på bio så vågade hon kanske inte gå på teatern och visa sig. Jag missade förspelet, men Doris Day var bra. Hon grinade och sjöng om vartannat. Det var förresten jag som upptäckte Doris Day. Jag hade sett hennes första film och begrep direkt att henne skulle bli något av. Och jag hade ju gärna velat sagt det till Åsa, att det såg jag direkt och henne känner en till och sådana saker. Jag satt och vände mig om hela tiden ifall hon skulle komma smygande med någon annan när hon sett att jag gått in alltså. På söndag var jag där igen långt i förväg och sa till varenda en som inte visste om de skulle gå in eller inte att den var jättebra. Jag såg den igår, sa jag. Det var ingen tog en där dansfilm som Blåjackor. För det var den värsta film vi sett där de bara stod och gapade och sjöng. Men rätt vad det var så stod Åsa Hansson där. Hon hade sin brunrutiga kappa på sig och tittade under lugg på mig och sa hej. Men det hade hon sagt förut också, eftersom hon gick i klassen under mig. Så jag sa hej och fortsatte prata med killarna och begrep direkt att hon stämt möte med någon. Men sagt att då igår alltså att vi kan inte gå ikväll som vi bestämt för Göran, den där idioten är där. Och hon löste biljett ensam. Jag kikade på henne genom glasrutorna. Hon vände sig om flera gånger. När hon gått in lånade jag 75 öre av en kille och satte mig uppe på läktaren. Hon satt i mitten där nere. Hon har lagt kappan bredvid sig och hon vände sig om innan jag hunnit böja mig undan. Svetten rann om mig när jag äntligen förstod att det inte var menat åt någon annan än mig. Nu eller aldrig, tänkte jag, sen får den väl ta liv av sig. Men Åsa Hansson flyttade undan kappan när jag kom och frågade om jag fick sätta mig hos henne. Och efter halva filmen, och det passade väldigt bra, för då stod Doris Day och grina i en dörr till dansklubb och jag visste att hon skulle bli glad igen. Då vågade jag ha handen hennes. Det var mest på prov. Men jag hade skubbat armbågen min mot hennes arm och den hade hon inte flyttat sig ett dugg. Jag har egentligen aldrig förstått det där att rätt vad det är så håller man någon annan i hand. Det är ganska fantastiskt. Det finns människor runt omkring. De går på Storgatan eller sitter i en eka. Man känner dem inte. Och rätt vad det är så håller man dem i hand. Den ena handen håller i den andra. Två händer är alldeles tätt intill varandra. Inget mellanrum mellan dem alls.
Man är alldeles torr i handflatorna. Allting är elektriskt.